ska det handla om någonting helt annat, men ack så aktuellt. I helgen så dödades hundratals människor i ett stort terror, eller IS-terrorister angrep staden Deir ez-Zor i nordöstra delen av Syrien i vad som beskrivs efter det här som en massaker på civila. Mm, och nästan hälften av världens väpnade konflikter 2014 var just jihadistrelaterade. I ett stort internationellt projekt ska nu forskare försöka ta reda på hur sådana konflikter kan kunna lösas med fredliga medel. Mm. En av de forskarna är Isak Svensson. Välkommen. Mm. Tack så mycket. Professor på institutionen för freds- och konfliktsforskning vid Uppsala universitet. Vi ska nu studera jihadistkonflikter lite extra. Till att börja med, vad menas med en jihadistkonflikt? Vi definierar det som rebellgrupper som har islamistiska ambitioner. Och vad är det då? Ja, det är att man kräver till exempel sharia-lag eller att man kräver att islam ska ha en speciell roll. Och vi tittar alltså på de uttalade positionerna från rebellsidan. Så vad de själva säger och de själva ställer den typen av krav. Och det kan vara sant, det kan inte vara sant, det kan ligga andra intressen bakom. Men vi tar fasta på vad de själva säger. Men hur skiljer de sig med andra ideologibaserade konflikter till exempel? Jättebra fråga, och grundläggande svar på det är att vi vet inte. Vi vet egentligen inte hur de här jihadistkonflikterna skiljer ut sig. Och det är just därför vi behöver den här typen av forskning som vi då initierar i Uppsala och så kommer att ha en femårsperiod. Där vi ska försöka titta på vilka likheter och skillnader finns mellan jihadistkonflikter och konflikter med andra extrema ideologier eller som använder sig av terrormetoder. Ni har räknat och kommit fram till att nästan hälften av världens väpnade konflikter idag är jihadistrelaterade. Mm. Och varför har det skett en sån ökning? Ja, alltså att det har skett en ökning dels på grund av att fler såna här konflikter startar än avslutas. Så det ökar i faktiskt antal. Men sen är det också så att andra typer av konflikter minskar. Så proportionen mellan konflikter förändras. Så konflikter som inte är religiöst definierade och framförallt då jihadistkonflikter har minskat över tid. Så världen har, lite förenklat kan man säga, blivit bättre på att förebygga, på att hantera och lösa konflikter, väpnade konflikter generellt sett. Men det har ännu inte applicerats på jihadistkonflikter. Mm. Hur bedömer du svårighetsgraden på att lösa konflikter som har med jihad att göra i jämförelse med andra konflikter? Det är svårare. Mm. Vi vet från forskningen att religiöst definierade konflikter är svårare att lösa. De är svårare att nå fram till fredsavtal, de tenderar att bli blodigare, mer långvariga. Så det är något som är svårare att göra. Men det betyder inte att det är omöjligt. Det finns exempel på konflikter som man faktiskt har löst via förhandlingsavtal. Det finns ju många religioner. Varför drabbar den här extremismen, våldsamma sådana, just islam? Ja, det är en stor diskussion där, och det är viktigt att säga att det finns många olika religioner. Det finns religiöst definierat våld i alla konflikter. Men just att nästan hälften är jihadistrelaterade. Är det att våldsamma grupper klistrar på, kopierar vad andra har gjort? Ja, eller vad är det för mekanism som gör att just det sticker ut? Ja, just nu så är det ju den här ideologin, som jihadismideologin, som är väldigt drivande. Som är en modern revolutionär ideologi i vår tid. Men är det kanske att det är inte så mycket religion egentligen? Det är kanske mer att det är ett paket av sätt att bedriva konflikt som nu är lätt att köpa? Ja, och i vissa fall är det så. I vissa fall är det så att det handlar om att det finns materiella, politiska, ekonomiska intressen bakom, och så använder man sig av en religiös eller jihadistretorik. Mm. Men när man väl använder sig av den retoriken så blir det svårare att lösa den typen av konflikter. Varför? Ja, det vet vi inte riktigt varför det är så. Det är därför vi behöver den här forskningen. Men delvis har det att göra med att när man väl har appellerat till det religiösa så är det svårare att backa tillbaka ifrån det. Men det kan också ha att göra med att de här grupperna organiserar på ett annat sätt. De är mer transnationella. De får stöd utifrån, de är hopkopplade med varandra. Och det gör att det i de enskilda konflikterna är svårare att backa tillbaka. Sen just i det här sammanhanget, när det gäller till exempel IS, Al-Shabaab och flera andra jihadistgrupper, så har ledare vägrat nästan att förhandla med dem. Gentemot det som hände till exempel på 70-talet med muslimska brödraskapet och så vidare. Hur stor roll spelar det att man vägrar förhandla med de här grupperna?
Det finns ju den idén att man inte ska förhandla med de här grupperna, och jag tror att det är ett problem att man inte gör det. I vissa lägen tror jag att man inte kan förhandla, men som den grundläggande hållningen tror jag man ska ha att söka efter förhandlingslösningar ändå. Men var noggrann med vilka grundläggande intressen man står för, till exempel att skydda religionsfriheten eller skydda kvinnors rättigheter. Tack så mycket, Isak Svensson, som leder det nystartade projektet Resolving Jihadist Conflicts vid Uppsala universitet. Tack så mycket. Om en kvart, då följer vi upp...